Har du varit sjuk och fått karensavdrag på din lön? Då kan du söka ersättning på 700 kronor hos Försäkringskassan. Gör din ansökan på fk.se under Mina sidor. Här fyller du i uppgifter om din arbetssituation, din arbetsgivare och när du har varit sjuk, dock inte tidigare än 11 mars. Du behöver också fylla i dina kontouppgifter för utbetalning av pengarna. Sen signerar du bara din ansökan och skickar in den, så får du pengarna på ditt konto inom 5 arbetsdagar.